Hej och välkomna. Så kan ni vara tillbaka till ett helt nytt avsnitt. Lego Harry Potter och 1-4 på min kanal. Ja, ah, just det, det är här ju. Hej. Så. Nähä. Nej, vänta, vi behöver nog ha den. Jajamän. Nej, vänta, voven. Vad har voven? Där. Voven kan tydligen klättra på stegar. Så. Vänta, kan vi... Har vi gjort oss av med... Hallå, hunden. Inte du. Där har vi voven. Och sen ska vi ner här. Vi tar dig. Och vem där? Hej. Och sen bam. Så, då är vi här. Nej, vänta. Vi tar den. Kan jag? Jajamän, det gick. Men. Ge fan i mig. Jag får inte. Röt. Dig, så du bör inte du röra mig. Så. Och nu. Då har vi nog hitåt, va? Oj. Där. Och sen, kom, och sen ska vi, nej, inte dig, utan dig vill jag ha, sa jag. Så. Vad händer om jag... Nej, jag gick inte som... Oj, det var rätt. Tänd den igen. Och hej. Och sen då, hopp. Pum, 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 pum. Oh, whoops. Oj. Där har vi den.
Vänta, eller? Ja. Level complete. Nice. Så. Ja, så. Bam. Så. Och sen... Och sen då... Men... men va? Som sagt, jag har redan kört just denna delen en gång redan nu. Men tyvärr så kraschade typ spelet, eller vad man nu ska säga. Så skitbra. Om jag nu får röra mig, vill säga. Jo, nu. Så. Och hopp. Och bam. Så. Dysch. Fan är. Så var det här någonstans där. Så. Och nu ska vi då ha den så. Bam. Nu ska vi se. Där har vi den. Väldigt bra. Så. Kan jag få låna den igen? Och det fick vi bra. Vad finns det här? Ja. Vänta, det är nog något där. Jag måste upp igen. Nej. Vi fick tydligen inte gå in där. Så. Här vid var vi. Så. Aj. Och sen har vi dig. Och sen. Oj. Förlåt. Och sen tar vi den. Nej. Aj. Kom igen. Just det. Det är rätta. Du tänker så. Okej. Eller på det humöret. Aj. Vänta. Har jag rätt? Ja, det har jag. Bra. Så. Och sen skickar han över mig. Ja. Så. Och sen. Det var lite väl nära. Bara då en gång till. Kom igen. Skicka fram han då. Aj. Så. Så. Åh, vi klarade till med denna banan också. Eller kapitlet tror jag det blir, va? Inte helt säker, men ja. Då ska vi se här. Men. Det var nog två eller något han fick i sig. Och det var då år ett till... Nej, det var då år ett avklarat.
Begin to year two. Så. Oh nej, just det. Ja, mm. Ja. Nej, nej, nej. Inte bra. Dels, ja. Ja. Och varför har de en övervaknings... typ övervakningskamera på granne... på grannens hus in mot deras? Ja. Bonk. Kofferten. Ja. Så. Oj. Ja, okej. Så vi tar väl fem bonk. Han var liten. Dit. Så. Oj, fel knapp. Vänta. Okej. Vänta. Oj. Oj, där var något. Tydligen. Så då. Nej, vänta. Det var en kvar här. Bara. Så, vi kör nog... bara färdigt här vid. Och sen avslutar vi då som sagt för idag. Och det var då 7 av 7. Nice. Och vad kan jag göra med dig? Nothing, va? Jo, vänta. Här är en traktor. Och där har vi en. Och sen igen. Det var 4 av 6. Och så har vi igen här borta. Så. Det var det så långt. Nu ska vi då. Säger jag att jag vill hoppa där, så vill jag hoppa där. Fattar alla. Okej. Så nu. Sen här har vi. Kan vi göra något här? Men jag så alltså. Och sen. Om man. För jag för mig att vi inte fick göra någonting. Ja, men. Vad är det? Vänta.
Så vi avslutar väl när väl lyckats eller lyckats och lycka när väl har tagit oss till skolan, hade jag väl tänkt. Så då är vi här. Ja, kom igen. Aj. Och så. Och vänta väl lite. Eller vi har väl inget annat val rätt alltså. Åh, men herregud. Ja. Men nu sitter jag ju fast igen. Aj! Amen. Nej, vi har tagit den. Att han försöker liksom äta upp mig. Är jag tvungen att... Vänta. Nej. Där nere har jag aldrig varit innan. Och då får man ändå tänka på att jag har spelat detta väl typ. Vad kan jag gjort nu? 20 timmar eller något? Här går... vänta. Där är någon. Så. Dra så. Tjuff. Där försvann den. Och... Okej. Okej, hur ska vi... Det är just den biten jag aldrig lyckats ta mig in i. Nej, skit i att då. Åh, Harry. Där har vi dig. Harry, bam. Så. Så. Nice. Se till mig ut som vi... Jajamän, det gjorde vi. Vi klarade... Vad heter det? Det är kapitlet tydligen. Det är nice.
Men hörni, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi i övermorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får alltså bara slag. Ära. Inte bra. Inte alls bra, om man säger så.